Jakten går vidare. När blev fantasy egentligen en egen genre? Vad är historien bakom detta som vi pratar om på kanalen? Idag utforskar vi 1900-talet och det är lika seriöst och värdigt som vanligt. Hallå, välkommen till Fantasykanalen. Idag har vi ett till specialavsnitt och glöm inte att klicka på prenumerera och den här lilla klockan så vet ni när vi lägger ut nya grejer. Stefan, mer specialare? Är det mer historia idag? Ja, jag tyckte det. Vi kom ju en bit på vägen i alla fall förra gången som jag pratade om detta. Men jag är fortfarande inte riktigt klar över det här. Hur kommer vi egentligen fram till det vi idag kallar fantasy? Mm. Det finns ju uppenbarligen en lång historia bakåt med diverse inslag, diverse författare, olika strömningar och allt vad det är för någonting. Men hur kom vi fram till där vi är idag? Det är dags att gå tillbaka i historien och kolla detta. Så jag gör det, helt enkelt. Jag går och kollar. Ja, vad händer med... Förra gången kom vi fram till att saker vi känner igen från dagens fantasy börjar dyka upp under romantiken, decennierna runt 1800, och att böcker som passar in på dagens fantasydefinitioner skrivs från mitten av 1800-talet. Men vi hittade inte någon fantasygenre, det vill säga vi kunde inte gå in i en bokhandel och fråga efter fantasy. Nu är det 1900 och det kan vi fortfarande inte. Ingen har fört ihop barnlitteratur, sagor, gotiska romaner, försökt att återskapa medeltiden och andra trådar till en enda väv, en enda genre. Det är full kalabalik. Däremot så kommer flera nya författare som inspireras av allt det här från 1800-talet. Jag vill inte att det här bara blir en lång parad av böcker och författare, för nu kommer det fler och fler som man skulle kunna prata om. Men vi bör i alla fall säga att Storbritannien har en storhetstid med förvånansvärt många blivande klassiker under det så kallade glada 20-talet, när ekonomierna återhämtade sig efter första världskrigets prövningar. 1922 kommer tjänstemannen E.R. Edison ut med The Worm Ouroboros, där härskarna av Witchland och Demonland drabbar samman i en medeltida värld. Och den irländske lorden Dunsany skriver bland mycket annat The King of Elflands Daughter som kommer ut 1924, där en prins gifter sig med elfkungens dotter och komplikationer uppstår. Vi hittar även Hope Merlise, som är ovanlig i det här sammanhanget, eftersom hon skrev modernistisk poesi och hängde med modernistiska storheter som Virginia Woolf, T.S. Eliot och Gertrude Stein. Modernismens formexperiment ligger annars ganska långt från det som skulle bli fantasy. Men det hindrade inte Merlise att skriva den blivande fantasyklassikern Blood in the Mist, som kom ut 1926 och handlar om problemen som uppstår i byn Blood in the Mist när frukt från älvriket dyker upp där. Och det finns många fler. Jag sa i förra avsnittet att vi skulle prata om både brittisk och amerikansk fantasy. Så var har Amerika tagit vägen? Ja, i 1800-talets USA ser vi mer föregångarna till skräck och science fiction än till fantasy. Washington Irving och Edgar Allan Poe skriver mörka, gotiska saker. Senare kommer till exempel Jack London och Mark Twain med berättelser som ibland tangerar fantasy, men oftare känns som science fiction. Under första halvan av 1900-talet kommer däremot något som satt avtryck i dagens fantasy, nämligen sword and sorcery-noveller som växer fram ur myter, legender och 1800-talets äventyrsberättelser och som publiceras i de amerikanska novellmagasinen. Här var det korta episoder som passade novellformatet och berättelserna var nästan alltid inspirerade av slutet av antiken eller början av medeltiden med dekadenta imperier, våldsamma barbarer och gudar, demoner och andra övernaturliga inslag. Det blev inga ödesmättade uppdrag för att rädda världen, utan oftast skulle en mer eller mindre oetisk huvudperson besegra någon personlig fiende i ett utbrott av pulshöjande action. Det mest kända är väl idag berättelserna om Conan Barbaren, som Robert E. Howard skrev från 1932 och fram till sin död 1936, och som andra författare fortsatte skriva om, inklusive svensken Björn Nyberg faktiskt.
Konan var nu långt ifrån ensam på Sword and Sorcery-scenen. Vi har till exempel C.L. Moore, Catherine Lucille Moore som hon egentligen hette, och hennes Jirel av Juari. Jirel är en tuff kvinna som styr vad som verkar vara en del av det medeltida Frankrike och ofta hamnar i konflikt med övernaturliga hot. De sex novellerna om henne kom mellan 1934 och 1939 och Jirel skulle kunna vara populärkulturens första kvinnliga actionhjälte. I alla fall vet jag ingen som var tidigare. Vet du någon som kom före? Kommentera här nedanför. Sword and Sorcery-noveller fanns förstås inte bara på 30-talet utan de fortsatte skrivas. Man publicerade inte bara novellmagasin utan även romaner i USA. När de handlade om övernaturliga saker blev det ofta komedi och gärna med massor av sex och alkohol för att reta upp moralens väktare i 20- och 30-talens USA. Vid den här tiden pågick nämligen vad som kallas för ett moraliskt korståg. Förbudet mot alkohol i USA mellan 1920 och 1933 var en del av det här. Och en annan del var att sätta press på förlag för att hindra dem att trycka anstötlig litteratur. Som en motreaktion började författare testa gränserna. Så gjorde Thorne Smith som i Topper, An Improbable Adventure från 1926 skrev om en strikt bankir som hemsöks av vidriga, alkoholiserade spöken. Han följde upp med flera andra böcker med liknande teman. Ännu mer känd blev James Branch Cabell som 1919 kom ut med boken Jurgen, A Comedy of Justice som innehöll så mycket sex och religiös satir att New Yorks sällskap för osedlighetens bekämpande drog författaren och förläggaren inför rätta. Rättegången tog 2 år och uppmärksamheten gjorde Cabell till en internationell kändis vars böcker såldes som smör ända fram på 30-talet. Han och hans förläggare frikändes av domstolen, delvis för att domaren tyckte att boken var obegriplig. Och så fortsatte förstås traditionen av icke-realistiska barnböcker. I början av 1900-talet hade det kommit ut klassiker som J.M. Barries Peter Pan, Rudyard Kiplings Djungelboken, Kenneth Grahams Det susar i säven, P.L. Travers Mary Poppins får vi också nämna. Även om hon dröjde ända till 1934, när 20-talets ekonomiska boom gått över i depression och auktoritära regimer som förebådade andra världskrigets fasor tog över i land efter land. Och där på 30-talet, närmare bestämt 1937, kom även en barnbok som visserligen blev en succé men som skulle leda till mycket mer än vad de första läsarna kan ha förstått. Hobbiten, eller Bort och hem igen, en bok om en liten man som ger sig av på äventyr och hittar en magisk ring, skriven av en för de flesta läsare okänd språkprofessor, vid namn Tolkien. Denne Tolkien var född på 1890-talet, hade fått en traditionell klassisk utbildning, sårats och förlorat många vänner i första världskriget och på 20-talet blivit Oxford-akademiker, specialiserad på medeltida litteratur och språk. Exakt samma saker kan sägas om hans vän C.S. Lewis, så det var kanske inte konstigt att de båda kom överens. Båda älskade också mytologi. Mellan 1939 och 1945 rasade andra världskriget och sen kom det kalla kriget mellan det kapitalistiska väst med USA i spetsen och det kommunistiska öst med Sovjet i huvudrollen. I den världen, i början av efterkrigstiden, skulle både Tolkien och Lewis sätta djupa spår i litteraturhistorien. Lewis kom ut med de 7 böckerna om landet Narnia mellan 1950 och 1956, böcker där det nästan alltid är barn från vår värld som förs till Narnia och möter faror och äventyr bland magi, mytologiska varelser och talande djur. Tolkien började redan efter att Hobbiten kom ut 1937 skriva på en uppföljare. Hur skulle det gå för den lilla hobbiten Bilbo och den magiska ring som han hade hittat? Det tog 17 år. Bilbo fick lämna över till andra karaktärer och barnboksuppföljaren blev en bok för vuxna. Kanske lämpligt med tanke på att de som var 10 år när Hobbiten kom ut var 27 när uppföljaren kom. För 1954 kom till slut The Lord of the Rings, som förstås fick titeln Sagan om ringen när den första svenska översättningen kom 5 år senare. Svenska var faktiskt det andra språk som verket översattes till. Det var bara nederländarna som hann före. Nu för tiden heter verket Ringarnas herre på svenska så jag använder den titeln framöver.
För de som växt upp med den litterära tradition som George MacDonald och William Morris dragit igång i Storbritannien verkade den lille hobbiten Frodos kamp för att förstöra härskaringen som ren perfektion. Här fanns den lilla personen med ett ödesmättat uppdrag, ett lyckligt slut till ett högt pris, massor av kulturell resonans med kopplingar till fornordisk och fornengelsk litteratur, en välbyggd detaljerad värld, en tajt episk intrig där vi följer olika grupper av karaktärer. Till och med Morris misstro mot industrialisering dyker upp när förrädaren Saruman får representera teknik och fabriker. Det enda de saknar i Midgård är kaffe. Ja, vid det här laget hade man dessutom börjat använda ordet fantasy om en viss typ av litteratur. Ordet hade använts länge på engelska ungefär på samma sätt som ordet fantasi används på svenska. Men 1948 kommer det första exemplet språkhistorikerna hittat där fantasy är en viss typ av text. Så nu har alltså Ringarnas herre kommit, den stora jättemegadundersuccén som nästan alla tänker på när man säger fantasy. Och folk har dessutom börjat kalla litteratur för just fantasy. Har vi nu äntligen en fantasygenre? Tror det eller ej? Nej! Inte enligt den definition som jag satte upp i förra avsnittet där vi letar efter en genre som ett socialt och kommersiellt fenomen. För Ringarnas herre är ingen jättemegadundersuccé ännu. 1954 är verket bara en medelsuccé. Och även om ordet fantasy används som böcker så används det inte genomgående. Det är fortfarande ingen som har samlat ihop de olika sorters böcker som vi har pratat om och sagt detta är en genre. Går jag in i en bokhandel 1954 och ber att få se fantasyhyllan så säger de, vi har nog hört något om fantasy, men sånt kan man hitta på många olika hyllor. Sagohyllan är där borta, gotiska hyllan är nere i källaren och böcker om amerikanska lideliga spöken har vi gömt ifall New York sällskap för osedlighetens bekämpande skulle komma förbi. Så 50-talet rullar på ungefär som det har fungerat tidigare under 1900-talet. Det publiceras ganska mycket av det som kallas whimsy, berättelser utan mycket logik, rim och reson, men gärna humor. Whimsy kan vara sentimentalt som i E.B. Whites barnbok Fantastiska Wilbur, där en spindel räddar livet på en gris. Mörkt som i Mervyn Peakes Gormenghast-böcker om de groteska invånarna i slottet Gormenghast, eller vad som helst däremellan. 60-talet rullar in med mer kallt krig, Vietnamkrig och en ny generation med nya idéer om kläder, musik, sex, droger och det mesta annat. Nu kom ungdomsböcker av författare som Lloyd Alexander som drog igång sin walesiskt inspirerade krönika om landet Prydain med Det trendes bok 1964 och Susan Cooper som drog igång sin arturianskt inspirerade Darkest Rising-serie med Ovan jord under sten 1965. Någon fantasygenre? Nej. Men sedan hände något. 1964 ringde Donald A. Wolheim på amerikanska Ace Books upp Tolkien i Storbritannien och frågade om han fick publicera Ringarnas herre som pocket. Fantasy gavs i princip inte ut som pocket i USA för ingen trodde det skulle sälja, men Wolheim ville göra ett försök. De billiga pocketböckerna hade dock inget vidare rykte. Och Tolkien svarade att han aldrig skulle låta Ringarnas herre publiceras i ett så degenererat format. Wolheim blev rasande, hittade ett kryphål i amerikansk upphovsrättslagstiftning och publicerade 1965 sin pocketutgåva av Ringarnas herre i alla fall. Utgåvan visade sig snart ha många fel i texten. Tolkien och Ballantine Books, Wolheims största konkurrenter som faktiskt hade köpt rättigheterna till Ringarnas herre, svarade samma år med en auktoriserad amerikansk pocketutgåva utan fel. Men med en vädjan från professor Tolkien att alla skulle köpa den utgåvan och bojkotta boken från Ace. Och nu blev det liv i luckan. Kanske var det uppmärksamheten kring den här kontroversen. Kanske var det att USA behövde en berättelse som Ringarnas herre i mitten av 1960-talet. Kanske var det båda dessa och tusen faktorer till.
Hur den gick till så utbröt nu ringherrefeber. Ace Books utgåva sålde 100 000 exemplar på bara några månader och Ballantines auktoriserade utgåva hade snart plåst förbi 1 miljon sålda exemplar. En kampanj bland amerikanska fans övertygade Ace att sluta sälja sin version och att betala Tolkien för de sålda böckerna. Inte minst hippierörelsen tog till sig verket och började använda Frodo lives som ett av sina slagord, lite till den konservative professor Tolkiens förvåning. Så där satt nu Ballantine Books med en jättemegadunder succé och ett jättemegadunder problem. Hur följer vi upp detta? Nu fanns det ett otroligt sug efter mer Ringarnas herre, men det fanns inte mer Ringarnas herre att publicera. Däremot fanns det ju en hel massa äldre saker som liknade Ringarnas herre. E.R. Edisons böcker plockades upp, de tre Gormenghast-böckerna följde efter, och så vidare, och så vidare. 1969 anställde Ballantine författaren, redaktören och kritiken Lynn Carter för att fortsätta återpubliceringen i en ny serie, Ballantine Adult Fantasy. Och detta att äldre texter publicerades och pekades ut som fantasy skapade uppfattningen att genren hade funnits länge, trots att böckerna alltså inte hade kallats för fantasy eller sett som en del av en sammanhållen genre när de först kom ut. Under 5 år gav Ballantine Adult Fantasy i alla fall ut 65 fantasytitlar och av dessa var 63 återutgivningar. Vilka var de två nya böckerna? Jo, det var de första två delarna i Derryny-serien, en medeltidsfantasyserie av Catherine Kurtz. För nästa steg var förstås att hitta författare som kunde skriva nya böcker av samma slag. Och det var flera förlag intresserade av. Man publicerade nytt, man publicerade gammalt, man kallade det för fantasy. Och där, någon gång runt 1970, kan jag äntligen gå in i en bokhandel, slå näven i disken och fråga var fantasyhyllan är. Och de säger, lugn och fin, där är den. Har vi en fantasygenre? Ja, det har vi. Och det har vi alltså haft i drygt 50 år nu när detta spelas in. Sen hände det förstås ganska mycket även efter 1970. 70-talet såg en stor fantasyboom i USA och Storbritannien. Men det var inte alla som var inblandade i den som älskade Tolkien. Vissa rent av hatade honom. Och så i mitten av 80-talet kommer fantasy in som ett lånord i svenskan. Och, men nu är kaffet slut igen. Så det här får vi titta på i ett annat avsnitt. The road goes ever on, som Tolkien uttryckte det. Och det gäller inte minst historien bakom den här mångfacetterade genren som vi kallar fantasy. Du vet vad som gäller, du får hemskt gärna gilla det här avsnittet, kanske dela det med någon som skulle gilla det, kanske till och med prenumerera på oss. Och så hoppas jag att vi ses i nästa avsnitt.